Fram till 1937 användes den här anläggningen i Wünsdorf av tyska Wehrmacht för sportaktiviteter. Som till exempel fotboll, höjdhopp, längdhopp, tennis och liknande. Och givetvis även simning. Här tränade militären främst för femkamp men även för OS som hölls i Berlin 1936. Det här är ju då swimmingpoolen här som har stått tom sedan 94. För efter 45 när tyskarna förlorade kriget så tog ryssarna över anläggningen och hade som rekreationsanläggning för officerare. Men fortfarande hänger de här flytlinorna kvar. Man kan även se duscharna i princip orört. Vissa saker är väl borta men annars är det mesta bara lämnat. Vilket är rätt fascinerande att se. I kallbadhus så värmer man ju inte upp vattnet, men det här var ju då inte ett sådant. Så då måste man ha en panna för att värma upp vattnet och det finns här nere. Då måste man vara försiktig här för det ser lite sletet ut. Här ska ni se något häftigt. 3 pannor för att värma vattnet. Troligtvis koleldad eller koks eller något liknande. Här har man då skyfflat in kolet. Massa justeringsmöjligheter för att se till att det inte sprängs. Här innanför så är det då där vattnet rinner igenom, värms upp, förångas. Skulle tro att den tanken där uppe är någon slags expansionskärl för ångan. Och sen på denna sidan ännu fler justermöjligheter. Troligtvis kan det vara rätt farligt här om trycket blir för högt. Så det finns ju en mängd manometrar och liknande där man ser att man med rödfärg har målat ett maxtryck som troligtvis inte ska överstigas. Och som vi tror så användes ju den här anläggningen fram till så att ryssarna åkte hem 94. Och sen har nog ingen i princip gjort någonting här. Och det ser man verkligen på färg som har flagnat. Taket håller på att falla in. Det ser riktigt sletet ut här. Oj. En fascinerande detalj som jag har hittat här är ett system med motvikter som lyfter en lucka på andra sidan. Och här på panna nummer 1, då kan man se motvikten som hänger här. Skyddet som man skyddar så man inte ska klämma sig är bortfläkt. Men man ser motvikten ganska fin faktiskt. På panna nummer 2 så är motvikten borta. Men skyddet är kvar. Här har den varit. Den ligger faktiskt här borta, vi ska titta på den sen. Och på panna nummer 3 så sitter motvikten kvar här bakom sitt skydd då. Här ligger då den här motvikten som kanske någon har försökt sno eller använt till något annat. Faktiskt ganska fin. Carl Meltzer. Jag försökte lyfta den innan jag skulle tippa på att den väger en 70 kilo. Så nu går vi över på andra sidan så vi kan se vad de styrde för någonting. Här ser vi då motsvarande talja som går ner och kan lyfta då den här luckan. Och vår lilla spekulation är att när man öppnar för att fylla på med kol på andra sidan, då vill man ju inte ha syretillförsel för då får man antagligen all värme och allt i ansiktet. Så då med hjälp av då det här systemet så stänger man så att man stryper syretillförseln, kan öppna luckan, skotta in kol och när man har gjort det stänger man den luckan och låter då syret komma tillbaka och få förbränningen perfekt då. Kan vara så. Här ser vi då lucka på panna nummer 2. Här har det till och med börjat växa små växter. Man kan undra hur många man det krävdes för att drifta den här anläggningen. 3 stycken för att skotta kol kanske. Chefsingenjör och så en massa kulis för att springa och vrida på rattar och hålla koll på tryck.